Om jag nu ser tillbaka på mitt liv, alltså utan fördomar, finns det en enda punkt där jag kan säga att där gjorde jag fel? Jag har skulden. Jag har förtjänat det. Nej, det finns icke en sån punkt. Men om då skulden inte ligger hos mig, var finns den då? Det är här. Det är här. I det här förbannade landet. Och genom en ödets ironi ligger jag här. Och skådar ut över en kopia av mitt älskade kullen. Och gud vad vackert det är. Och så beslutsamt att bryta det vattnet. Och ändå så fast förankrat i svenskt berg. Dansk jävlar! Vad fan har det här att göra? Jag måste vidare.